Jag är i Hagavala 52, men det är ingenting speciellt. Jävlar. Åh, den ska. Fan. Han slutar prysa. Fan vad de är själva. Åh, jävla symfoni. Jag gillar, nu får du se. Jag gillar motvikten. Kolla på motvikten. Vänta. Men det här nere gillar jag ännu mer. Att schaktet går under också. Jävlar vad rädd jag vart. Den här knappen gillar jag. Ja, den gillar jag också. Men vad är det för is? Nu får du se. För högst två personer. Det låter ju inte bra. Och jävlar vad lite, jag tror du får ta ensam den här. Ja. Jag tar den i sin. Men jag ska inte göra någonting, inte på den här läskiga hissen. Nej tack, gör inte det. Jag ber dig. Var snäll. Om den skulle åka, för den skulle besitta 2016. Jag åker med det för säkerhets skull. Nej, jag tror jag ska stanna kvar här för säkerhets skull. Ja, men åker. December 2016, februari 2017. Men det var inte så länge sedan. Nej. Skiljer bara någon månad.
läskigt. Hon har ingen ro att åka med. Skakis, knakis. Dålig skick i stort sett. Jag tror att verkligen målade sig som totalt. För jag såg när motvikten kom ner, den åkte så här. Oj. Alltså den viftar verkligen så där. Ja. Ah, fy fan. That's it.